Som vi har sett flera gånger så kan vi använda console.readline, förlåt, console.writeline för att skriva ut saker på skärmen. Jag tänkte vi skulle ta och kolla på motsvarigheten, för det är ju inte bara saker som ska ut på skärmen, utan ibland vill du ju fråga saker och ting också. För att hämta in saker och ting så använder vi console.readline för att hämta in. Så jag tänkte vi ska göra ett litet test på det där också. Vi gör oss ett nytt domprojekt som vi kallar för 4.2 personinfo. Copy på den. Och add på den. Using system. Class. Paste. Så. Jag vill nu att vi skriver ut console.write. Nu vill jag skriva ut texten, ange för namn till exempel. Att vi skriver ut den texten på skärmen, och tanken är att vi ska hämta in personens förnamn, och gör vi på samma sätt eller på motsvarande sätt i alla fall. Console.readline. Writeline skriver ut och readline hämtar in. Nu hämtar vi in en text ifrån tangentbordet, men vi behöver ju spara det där någonstans. Vi behöver spara det man har skrivit in för att sedan kunna skriva ut det där. Så vi skapar oss en string som vi kallar för fnamn och sparar undan den där infon i den där. Så vi frågar efter förnamn och sen kör vi en liten copy-paste och frågar efter efternamn. Bara det i variabeln enamn som är efternamn. Sen kan vi väl fråga för skojs skull vilken stad man bor i också. Ange stad får det stå där. Så, här har vi då tre stycken saker vi frågar efter. Vi skriver först ut ange förnamn, kolon, och sen så använder vi console.readline för att hämta in det man har skrivit. Så gör vi samma sak med efternamn och stad, så readline använder vi för att hämta in från tangentbordet. Vi kan väl avrunda det hela med att skriva ut vad man faktiskt hette. Namn är då någonting, någonting som. Och staden är någonting. 0, 1, 2, så tar vi och skriver ut F-namn. E-namn. Där har vi den. Och stad. På det där sättet så kan vi då få det där att snurra. Men om vi nu trycker på play-knappen för att prova det där. Vi kör programmet genom kompilatorn, inga problem. Men texten kommer upp här nere. Vi kan inte skriva in någonting i den här rutan. Jag trycker som en tok på tangentbordet, ingenting händer. Vi kan inte skriva in någonting i den här rutan. Det här är en application output-ruta. Det betyder att vi kan inte hämta in saker och ting. För att hämta in grejerna så behöver vi faktiskt använda konsolen för det där. Så blir det stort och tydligt. För stort och tydligt. Så. På Windows så skulle jag bara kunna ha gått till projektkatalogen 4.2 bin debug-katalogen. Om vi tittar vad som finns i den här bin debug-katalogen, om vi kör en ls på den där, eller en ls-al, eller en ls-al stort g, så får vi då upp vilka filer som vi har i våran output-folder här. Det finns en fil som heter 4.2-personinfo.exe. På Windows-maskiner så kan vi köra de här exe-filerna rakt upp och ner genom att helt enkelt bara skriva 4.2 personinfo och enter.
Men det här är ju en Mac som vi kör på. Macar kan inte köra Windows exekverbara filer av förklarliga anledningar. Om vi ska köra ett, som det faktiskt är, ett Windows-program på Macen, så måste jag köra det genom .NET-frameworket. På Macen så heter .NET-frameworket Mono, samma sak på Linux. Så jag måste använda Mono, förlåt, jag måste använda Mono för att köra programmet genom. Vi kan säga som så att vi startar programmet Mono, som helt enkelt översätter mitt Windows-program till att kunna köras på en Mac-dator. Mono är en del av Mono Develop, hör och häpna. Och Mono finns installerat ihop med Mono Develop. Det gäller bara att veta var det där programmet finns någonstans. På en Mac så finns det en katalog som heter Applications. Där finns det någonting som heter Unity. Där finns det vidare någonting som heter Mono Develop. I Mono Develop-appen, Contents och Frameworks och Mono Develop eller Mono Framework Versions Current. Där, nu är vi långt inne i katalogerna där. Men där finns i alla fall programmet Mono. Där hittar vi programmet Mono och vi kan köra det programmet och vi får ut en massa text om vi bara kör programmet rakt upp och ner. Det vi vill göra nu är att köra programmet Mono och som indata ge den här Windows-körbara filen som vi har framför oss här. Så om vi kör Mono med den där filen som indata, då snurrar det till. Vi trycker på Enter och den frågar ange förnamn. Nu använder vi konsol write för att skriva ut den texten ange förnamn. Och så använder vi konsol.readline för att hämta in texten. Och så sparar vi detta i en variabel som heter f-namn och e-namn. Jag skriver in namn, stad och efternamn och enter. Och där har vi då outputen ifrån det här. Namnet Christian Olsson, stad Trollhättan. Så på det där sättet så kan vi då använda konsol.readline för att då hämta in text ifrån tangentbordet. Inte bara skriva ut det som vi gör med write eller write line. Readline, readline kan vi använda för att hämta in ifrån tangentbordet. Vi har stött på konsol.read förut, för i början så tittar vi ju på konsol.readkey som är ett annat program, en annan del av konsolobjektet. Readkey väntar på att vi ska trycka på någon knapp på tangentbordet, och när det inträffar då är vi klara helt enkelt. Men på det här sättet så kan vi använda konsol.readline för att hämta in text ifrån tangentbordet.